create a class med allt ny, är det sånt du ska göra? Ska vi bara ta Tove Tora som så? Ja. Jag som har gjort det riktigt om man okay. Kun sniper. Ja, jeg klarer. Jeg har tre sniper også nå, og jeg tror jeg skal være bedre. Oh, let's go. Let's go. Nuke Town. Ejo. Hva heter min med? Man kan ikke ta minne med om da vi satt inn på dette rommet og spilte tre flere splitscreen til denne lille 21-tommer bokstaven. Faktisk. Steig, og det var tyngre, altså. Herlig. Og kan vi spille Hijacked? Kan vi spille Hijacked? Hijacked er det da? Jeg tror det. Ja, svart sånn er det da. Kan ta den etterpå. Ja, jeg kan det. Og så ta på Time Unlimited, så tar du heller en score hvis det er noe. Ja. Secondary, da kan våpen det blir da. Ingen. Ingen, ok. Kun sniper. Eller, jeg kan lage med en siste kostum her da, med... Du kan bruke en pistolklasse, og det er denne Mosu. Med compact scope. Vent, hva er scorestreaks da? Bare ingen som kan drepe deg, liksom. Scorestreaks som ikke kan drepe. Ja. RCXD da. UAV. Counter UAV. Counter UAV. Hvorfor er ikke jeg viset i dette spillet her, egentlig? Ja, vi kan ta sikkert Dart da. Ja, ok. Her så... Winning conditions unlimited. Hvor mange poeng nå? 100? 200? 1000? Nei, det er ok. Vi kan starte med 100. Det er ganske masse. Ok. Hva faen, jeg skulle ikke ha en Imi. Tar det alt på. Ok, kun lov å bruke... Ja, ok, det er ikke vits å bruke noe når du får det, så bare ta en. Torque da, du kan jo bruke torque. Kanskje? Propet. Ja, propet. Nei, jeg skulle tro at det var med! Åh, jeg får jo alt med en gang. Nei, hva svarte? Åh, jeg tenkte feil. Mark. Han er sånn som skyter bare sånn greie på veggen. Nei, hva slags sniper er det her for? Det var en dritsniper, hva er svart det? Det er sånn som skyter flere ganger. Hva? Du har noen peppersniper du, bro. Hvem? Den som skyter på meg. Er det ikke den som skyter som sniper? Hva er det? For en dritvåpen. Fy faen, hva er det du bruker da? Du som vet, ta en bolt action, ikke være peppers eller noe. Hva, jeg tok det outlet, den er jo bolt. Det var en... Åh, det er aldri blitt å burst. Åh! Jeg vet ikke, jeg skal... Åh, se den her, Mark, se den her, se den her. Åh, sorry. Hæ? Jeg tenkte på 4K. Hva er den sant jeg sier på? Han står jo bare og kuker. Ja, jeg skjønner ikke det, eller. Han skyter på... Ja, der begynner... HP. Ja. Ok, jeg skal bytte sånn. Åh,
Og dere sier med ingenting annet, så er det gjør vi. Hva du snakker om? Jeg kan ikke se dere i kortet. For en drit. Sunt sniper. Din da. Å, der snakker vi. Å, hva faen? Jævla! Kuken min kjøpte meg, så jeg fikk ikke det jeg mistet sikkerhet på deg. Nei, hæ? Det er traffer jeg, hva i svarte? Gå mark med den dårl. Fyra! Jeg var rett der. Ok, jeg tror det er en annen sniper. Den er her. Fyra! Hostiles have been exploited enemy weaknesses. Bra mars på. Hostile UAV detected. Hostile UAV circling. Oj, oj, det var en fin mark. Steiker du? Thanks. Flink, kjemper du ikke. Ok. Kan skite på. What? Se bra! Ikke det, det er sånn, sånn, ikke jeg ser. Oi! Oi! Shit, da! Nei! Nei, jeg sa ikke at du burde pepte på meg! Det er dumt med det botten, men ok. Nei. Oi! Ok. Hva våpen ditt er her, Dog Dog? Det er en peppervåpen. Nei, det er en sniper med fucking vanlig sikte. Kan ikke du koste meg for våpen du, kanskje, eller? Nigga damn, bitch! Papirfly, nice! Papirfly! Yeah, yeah, man! Papirfly. Hypnot. Åh, wow! Fra begge sider, da. Get shot in the head. Må ikke spå nå. Hvor spå nå, man? Her. Oi! Der var du! Du ser bra! Oi, jeg har hardscope, det var ikke quickscope. Åh, herlig. Ja, men det var noe bra likevel, da. Drit. Damn. Ok. fyra. Come on.
Sanchez blir rapad då, jag fan. Okej. Där. Åh. Aj. Jag bara rapa och sånt där framme. Ha. Oh, come on. You mother. Oh. Thank you, Sibu. Får du hemma? Nej, kaffan. Oh, ja, du siktar in i... Du siktar in i... Det bara är hård så på dem. Fan. Det är vanskligt. Någon gång är klar. Oh! Oj! Där var kraharskåp. Oj. Okej. Så skön. Åh, fy flate. Reload fort. Tog vi en då? Nej, jag tar mig! Nej! Nej, fan! Åh, han leder på allt för tydlig. Haha, bish! Åh. Bish! Mark, pass på bak där då. Åh, jag ska ta mina jävla darten. Oj, pass där. Det var jag. Det är då bambo. Åh, där var det. Jag såg inte hur det var. Det. Oh. Ah, come on. Det var mockan. Jag tog bara mock. Whip ut extra. Ge mig närmare. Jag måste till rätt upp ammo, för fan. Enemies of Izor. Åh, kom on. Okej, här, hur snipar du då? Lol, det är en båt pistol du driver. Det är en pistol, så följer du det. Det var ett gög i kumbruk innan. Okej, hvis du så... Det er det samme. Okej, hvis du sånn du vil ha det. Han ler, hva så skjer? Du gjør det! Bra, Mark. Sniper også. Hva faen har han gått med den jævla Sanchez? Hva er du, man? Du der, ja. Og du der, ja. Oi, ei, ei! Åh, jeg klarer ikke å straffe deg nå. Åh, helvete. Okej. Jeg ser å bytte deg til jordplassen. Åh, du ja! Du har kjøret med pistole i... Nå er vi... 50-50! Okej. Calm down. Oh, wow!
Det är den här, vad är det? Sätt vapen, kör vapen lite. Ja. Vad fan, så, fuck off Sanchez. Enemies of Ice. Oj. Så nog I'm out of ammo. Problem. Ja. Åh, okej. Multiple enemy CUAVs above. Det var så tufft att åpna lite. Åh, jag borde att slå dig. Okej, Mark. Möt mig på höger sida. Herre, du. Så att det bara skjuter såna jävla sensor darts överallt. Bak det är så fan. Åh. Vänt, är det andra sniper? Det är bara wow. Enemy CUAV established above. Vart fan ligger det ska ha? Enemy dart detected in your AO. Oh, du har så flaks där, Mark. Åh, okej. Det här var en bra en. Du ser den! Wow, det var faktiskt ner. Oj, helvete, det tog mot... Nej, det har nog gjort mot mig flera gånger. Ja, jag ska bara göra färdigt. Så där har jag något att klaga på. Åh, herregud. Åh, kaj, alloj. Jag hickar, bitch. Åh. Och så tjejer man med papper och tittar sig. Fan. Fuck you. Jag är läge. Thanks. Åh, jag hade det på sikte alltså. Mm. Är det visst saffet där? Oof! Oh, ser han där, ser han där, ser han där, det är jag som vill. Stor den? Ja. Åh, fy fan. Fy flott. Liten del av hodet mitt drabbade. Åh, come on. Att Daniel kan vara en rookie räddade mig från en rookie. Vad fint det är! Fan du, du står och skjuter många sådana sensorer på en plats hela jävla tiden. Stoffa, vad har du gjort med honom? Varför du gjorde så att vi hade detta på hela tiden, Stoffa? Ha? Varför du att vi har sådana streaks och sådana hela tiden? Har du prövd med recon? Ja, klar var det. Det var så skönt. Åh, jäkla drit. Sprängde bilen då. Jag köpte bilen då.
Oj, wow. Mike. Kanske få best game. Säger du någon då? Nej, då. Det är dina pistolen sen. Nej, det är inte pistolen. Det är en sniper, man. Det är kärre pistolen här, lite jag. Hade bara vanlig multiplayer och svart så lätt. Fy flop. M och fika nog en liten stund. Okej. Okay. Ska bara töra ner med tåg. Mm-hmm. Här är så. Men ja, bär. Mm-hmm. Så är det bra en annan mål. Okej. Ja, jag må bara på då. Ja.